storia a profilo. Questo box urlano. Oh, che schifo. Io sei di mormo. E porto un flotto. Io come flore. Många är klantorna i den videomodellen. J20 SM-guld, 3 SHL-avancemang och efter ikväll 722 matcher i Leksands IF-tröjan. Det är också Niklas som från och med ikväll får lämna över kungakronan till sin arvtagare. Hallå Jim. Ja, så här har det inte mer än skulle bli. För 15 år sedan jag tittade på dig i bedräffanden och sen värmade dig till Leksand. Då hade inte jag tanke på att du skulle komma till Leksand och ta dig till kung. Men vilken fantastisk karriär du har haft och vad roligt det är att få följa din karriär. En fantastisk idrottsman på många olika sätt. Omtänksam, bra lagkamrat, spelar alltid för lagens bästa. Och när du står här idag och blir den mest läxighet så är jag den första att gratulera. Det har faktiskt varit jätteroligt att följa din resa att jag fick vara den som på något sätt påverkar den från start. Jag vet att din pappa, som också heter Niklas, sa så här att tror du verkligen att hon kommer ta en plats i Leksand? Ja, det tror jag. Tror jag. Det vore du. Stort grattis. Akta! Sedan många år tillbaka, Martin Karlsson som delar ut pris från Långkampanjen.